Nu är det dags för ett till avsnitt med Happy Banana, Hugo och Maja som är där ute och bråkar. Nu tänker ni säkert, vad har du gjort? Och kan säga att jag har förstört huset lite grann med mina egna onda fantasier. Jag tycker det blev helt okej. Det enda jag har gjort är farmen. Jag har gjort ganska mycket, men jag har tagit bort farmen som var här. Satt i kobbel istället och sen gjort en matkäst och massa sten, och så vi har gjort två buckets och losat massa iron. I varje fall, välkommen Hugo. Man tackar. Och jag har Mentos i munnen, så kan du bjuda? Släng ett igenom Minecraft, tar jag det. Jaja. Inte för att det är melomentos, men i alla fall, det här har jag också gjort. Jag kan inte äta, jag är inte hungrig. I alla fall, det här har jag också gjort. Nej, jag kan inte heller äta. Vänta, jag måste sen springa lite så blir jag anfall. Blir hungrig då. I alla fall, vi har gjort en... Eller jag har gjort en sån där... Jacuzzi. Jacuzzi, precis. Sen har jag gjort en ett dörtställe. Som man kan typ... Det kan vi ha i sån typ safety room. Jag ville gröa lite svampar här faktiskt. Men jag lyckades aldrig, så jag grävde mig neråt. Så här fyra, två gånger två. Och hit ner, men det funkar inte. Men det måste tydligen vara mörkt, så vi borde täppa igen här. Oj, jävlar. Vänta. Nej, skit ett tag. Men tar vi bort det här då? Jag har ingen spade. jag har en spade här. Vänta. Wow. Bra. Ja, den var ju bra. Helt trasig. Men det var den enda spaden jag hade. Så. Den räckte till fyra slag. Ja, det var bra. Den var ändå bra. Eftersom... Oj, här var bra kvalitet. Oh. Det är så stämma de som gjorde den. Här var det iron. Iron man. Iron man. Oh shit, gravel. Bort, hemska odjur. Det är så himla jobbigt. Jag tror att det är kol där. Alltså, vi behöver inte det. Och vi behöver inte de här facklorna. Nope. Vi vill inte ha dem. Men tänk om ni spanar monster här då. Ja, men vi kan ha... Vi kan ha som en galler. Nej, men så här, vänta. Så här uppifrån, så... Nej, vänta. Så. Nej. Let the boss do this. Du, det här kommer bli skitsnyggt. Ja, som heter Enchanter Room, typ. Men jag vet inte om det ska vara, hur mörkt det ska vara, om det ska vara kolsvart. För jag tror inte det ska vara kolsvart. Det här räcker nog, tror jag. Så. Ja, men det där blir nog bra. Det tror jag svamparna gillar. Vänta, ett längre upp får det vara. Så. Ja. Ska kolla som micken är på, ja. Det är klart den är på, annars skulle jag inte kunna prata med Hugo. Nej, men jag finner. Jo, jag pratar med mig själv. Ja, konstigt att jag... Vi förstår varandra så himla bra. Ja, synskt. Ja. Du sen... vet vad vi borde göra? Vi borde ju trapdoor sätta där, då blir det ännu mindre ljus. Jag går och gör två. Men jag tror att vi har... För sent. Men vi hade ju två här. För sent, sa jag. Ja. Awesome. Men du, vill du ha en spade eller? Jag kan göra något. Ja. Eller vill du ha några mera verktyg? Jag vill ha allt. Du kan inte få allt. Nu kommer jag med våran katt. Vad ska han heta? Säg i kommentarerna, vad ska han heta? Ge mig det här shit. Även fast det låter väldigt töntigt att säga liksom sån sak. Men vem blir så dålig fantasi kan inte komma på ett eget namn. Men det blir roligare för någon tittare. I och för sig.
Kan skriva en hel kommentar själv. Ja, hel kommentar. Vet du vad? Här. Det här är ganska trångt. Jag tror att du fick upp. Oh, det var... alltså... Jävla flymod. Och så ramlar jag igen. Nej, jag har inte flymod. Jag har inte flymod. Det är inte på. Det är en update. Men ska vi... Ja, du sätter den på en chest. Varför la de in vi där? Har fått melons. Varför la de in där? Kolla, ej. Kom och kolla. Jo, jag vet. Jag är steget före. Nej, men visste du att svärd går snabbast att ta bort dem? Ja. Det är rätt coolt. Eller är det rätt smart? Det här kan ju ont i... Nej. Ja. Jaha. Kom upp på typ en sekund. Ja. Eller, ja. Vi ser. Vi tar med oss mat. Nu måste jag äta. Vilket fint ställe den har. Nu kan man knappt upp... Nu kan nej, inte för upp. Katter sitter där. Det är nya updater med katter. Så katter är ganska dumma. Vi puttar in den i väggen. Vänta, gör ett hål där så kan han sitta där inne. Ja. Oj. Eller hon. Eller vad han heter. Är det en han eller hon? Jag vet inte. Vi ser att det är en hon. Den Juan. Juan. Ja, Juan. Vi ser. Vi borde sätta upp de här uppe i taket. För där kan de inte komma åt. Va? Vad uppe i taket? Ja, men katter eller... Ska vi sätta katten uppe i taket? Ja, så att den inte kan komma åt kisterna. Eller något. Jaha, så vi ska... Eller så typ får han... Sätta den där uppe i taket. Det verkar ju onödigt att ha en katt då, överhuvudtaget. Ja, det är ju det. Men... Varför gjorde du det, Magnus? Varför? Var fick du fisken ifrån? Jag har fiskespöt. Här har du det. För sent. Igen. men, det är väl klart att det är natt ute. Men vänta, hur många fiskar hade vi? Noll. Hade vi inga fiskar? Jag kommer ner om jag inte tar den där. Du, jag vill en... Aj. Jag vill en... Vi hade fem fiskar. Ja, vadå? Ja. Men nu kommer försöka ju katten fly. Du har fångat katten. Skit i katten. Katten har ju sitt fisk. Den har linan på sig, hade den. Den är... Men sluta slå den. Jag ville bara att den skulle komma hit. Åh, så gjorde jag en pressure plate. Vad var det du ville göra? Nej, det blir fan bra. Vad var det du ville göra? En bouton. Bouton? Bouton. Inte för att jag vet vad det är, men... I varje fall, det här avsnittet ska vi... Vad ska vi göra nu då? Vi ska... Det där blir ju asbra. Yeah. Vad var det vi skulle göra? Vi skulle bygga träkojan. Breakdance. Träkojan som folk sa. Vi skulle folk, göra. Det var väl en kommentar. Ja, det kanske du vet att en pressure plate så att när vi ska gå ner... Ja! Jag kan äntligen äta min mentos. Nej, så inte den. När vi ska ner så har jag satt en pressure plate så att den stängs efter oss. Det är nice. Du käkar nu, eller? Marabou. Eller Mentos. Marabou. Men du, gör det. Det är chill, faktiskt. Antingen det, eller ska jag göra en button? Nej, pressure plate är bäst. Är du helt hundra på det? Ja, tycker jag. Då ska inte den sitta så där trapdooren. Vänta. Då sätter vi den här. Oj. Jo. Ska jag ta sönder den eller? Ja, ta sönder den. Så står du där nu. Ja, nej, jag tog den. Det kommer en katt till dig. Den ninja sig över. Den du klättrar på lianerna. Och just, vi måste göra en metalldörr. Så att inte zumbisarna kommer. Ja. Du, hur har du satt den? Sätt den. Andra. Sidan. Ah! Hejdå. Oh yeah, jag fick den. Nice. Så ja, där har vi hög kvalitet. Av allra bästa slag. Eller... Det är okej. Okay. Det är nice. Det är okej. Okay. Det är okej, okay, det är inte bra. Vänta lite. Nej!
Allt du som ska bryta mina ben. Kolla katten, den var 10 bägar. Epic cat moment. Teabag, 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 teabag. Du, jag gör och sen han ser på kästan. Ja, han drog. Jag gör en ironder. I got one. Vi har ganska mycket redstone. Eller, inte så mycket men. Jag är episk med redstone. Mm, ja men då kan du göra en sån här, vad heter det? Dörr. Men en dörr där man öppnar, såklart. Fast oj, det är väl ganska jag brukar ångest. Göra det med dörrar. Ja, det blir bra. Fint, fint. Fint, fint. Och det ser lite skumt ut att jag tycker, jag vill ha lianerna ett steg åt vänster. Ja, det är med. För det känns... Det känns lite för... Ja. Förnedrande, jag tänkte säga. Det känns mycket bättre. Mm. Men om vi... Oj. Vänta lite, jag tar min shear så kan jag... Ska vi ha den där? Nej, jag tar bara bort. Så att inte vinen kan... Sluta vina. Ja, exakt. Sluta vina nu! Nu tror jag öppnade där uppe. Men det gör ju ingenting. Nu kan jag sätta upp en torch här också. Safety torch. Burning bucket. Det här blir ju bara fel. Ja. Du, vad händer om du hoppar? Du blir dödad om du inte har... smärta, tänkte jag säga. Safety det... wines, put it in bucket. Men... Det brukar du göra. Jag är steget före. Du, jag farmar farmen lite. Jag farmar farmen. Ja. Fjärde. Nej, det blir fel. Jag får en Mentos. Nej, no, du kunde inte plocka den. Dum. Du kunde inte plocka den dum. Men... om den där katten ska sitta där så mör den. On the box. Yep. Du kan plantera lite svampar där inne faktiskt. Do it. Har vi fått igång en svampfarm? Svampstuvning? Det är gott. Inte IRL. Nej. Det beror på vad det är för svamp. Stuvning. Ja. Hur ska jag göra nu? Ska jag bara sätta en svamp i mitten eller ska jag sätta ut flera? De kommer ju sprida sig, men det tar en stund så kan vi sätta ut några stycken. Mm. Vad tänkte jag? Vi behåller 4. 4. Vi hade 12. Nej. Det är bara slänga ut allt. Ja. Det får duga. Det får duga. Ska stänga in katten? In bur. Bland svamparna. Bland svamparna. Ja. Nej. Ja. Nej, utan så ond är jag inte. Eller? Jo, det är visst. Men om vi sätter ut wines som kan wina lite bredvid. Så att vi har någon fallgrund, eller hur ska man säga? Så att... Fallgrund. Oh! Okej, jag dog inte. Det är lugnt. Det är chill. Du, jag hör någon i bakgrunden som typ gråter. Mm, ja, det är min låtsas mamma. Jag bad dem att vara lite tysta, men tydligen så har inte de lyssnat. Vänta, jag kommer snart.
Ja, jag får klippa bort det där. 3, 2, 1, kör. Nu är vi tillbaka och ja. Du tog hand om problemet. Nej, nu gjorde jag inte. Nu börjar de gå in. Ja, vi får stå ut med det. Det är inte så himla farligt. Det kan ju inte bli värre. Nej. Vänta bara. Ja. Nej, utan jag känner mig taggad. Vi går ner i gruvan nu. Eller. Ska jag ta med mig 64 miljoner. Meloner. Jag tror med alla meloner. Och så börjar det regna. Ja, men då är det bra att gå ner i gruvan. I käftet. Japp. Oh, ja. Let's go. Det där fick hon en dampattack. Och hon bestämde för sig för att skrika. Oj, jag hade ju wine till. Sluta wine. Okej, nu börjar det bli tråkigt. Men ska... Ja, vi går ner, Kimme. Hej! Vad gör du? Vad är det där för team? Nej! Du, vi har ingen knapp. Nej! Så, varsågod. Tack. Jag måste göra en furnace. Jag gör en furnace. Var det du har i handen? Jag har... Winer! Men, vad konstigt, de var gråa i.